Dag tre, eller? Dag tre och en halv. Vi hade en dag först på några timmar, sen har vi haft två dagar, fast en igår var lite kortare dag. Idag har vi en hel dag, full fokus på fiske. Ja. Men man kan väl säga att igår hittar vi, börjar hitta mönster, och vi har hittat lite platser nu som vi inte hunnit checka av än. Mm. Så att idag gäller det. Idag kommer det smälla. Mm. Igår, fast och swim, snaskagösen, gjorde sitt. Ja. Vad började du med? Ja, alltså den här kommer jag vara trogen nu. Lagt på tigger. Ja, jag är fruktansvärt nöjd med den. Jag har haft bra fiske med den. Jag kommer fortsätta med den. Vi hade mulet nästan hela dagen igår. Så fort lampan tittade fram så började det smälla. Mm. Och då är denna... Är det någon sol så det här är magiskt. Oj! Padden rökt också. Då ja, jag får ta blodlakan va? Heter den så? Ja. Du offrar den. Jag fick ta den och jag gjorde ett riktigt snyggt jobb och limma den. Nice. Det kanske är den här kombon som är the deal liksom. The deal, ja. Så det är denna kombon som kommer leverera en 8,9. Precis. Vi kör. Jag tänker jag hålla mig kvar vid Lazy Jerk, men jag har bytat färg. Okay. Spettet bullhead. Ja. Yes. Vi håller på att leta upp en liten grynna. Som man såg en liten ljusare fläck i en vik, eller vad man ska kalla det. Vi håller på att leta. Det är som sagt det som vi har lyckats bäst på. Grunda ställen med lite sten, så vi får hoppas vi hittar det. Annars kör vi ner en liten bit till och där är en liten utmynning. En liten å eller bäck eller något, så se om det. Det kan funka. Det är lite utslag i alla fall. Gott, då kör vi. Vigge kommenterade oss precis till när vi ska. Fisk. Bomsa. Har du det är rätt så tunga gubb faktiskt. Den är bättre. Kom igen. Jag ser vad med. Oh ja, den är lång. Det sitter fast. Håll den. Ja. Kolla. Ja. Oh, det är fink. Yes! Betet är ditt. Va? Nej. Betet är ditt. Absolut inte. Alltså här... Oh, det är alltså jag tror inte ens det är en meter. Så ja. Nej. Så tänkte jag också. Han är jättegrov. Jag tror att den mätekarren är redan... Får så kort den är. Nej, det är nog en meter. Ha? Vad har du fångat? Du, jag skulle precis lägga ner mitt spö, men så tänkte jag nej, jag ska fan ta ett kast till. Och då smalde på en jättefin. Den är så... Den är fet. Jag sa att betet var ditt, men det tror jag faktiskt inte. Nej. Den var jävligt bred. Alltså kolla svansen, alltså den är tjock ända ut. Nice. Ja, förbereder Vigge. Vägsäck. Alltså du! Åh, bo! Åh, han dödar mig. Åh, så.
Nu är på väg upp. Alltså den här är tung alltså. Nice. Den är riktigt tung. Så jävla grupp. Kan du akta hoven när ni är utsnälla? Sätt en meter i alla fall. Ja. 103 tror jag. Oh, fy fan vad tjock den är. 103. Är den här alltså, kolla! Tjock hela vägen dit? Kolla! Den är sjuk ju. Vi väger den först. Utom mitt finger som min knoga har svullnat något helt brutalt. Jag vet inte om jag har fått en tand. Jag får kolla det. Men den har svullnat. Men annars är det jättebra. Det ska jag ta. Jag vill kontrollera. Vad var längd och vikt? 103 va? 103 och 867. Jag tog några kast med grevens spö. Ja. Ja. Kan inte någon googla hur man håller här? Kolla, Chris. Det är fin här alltså. Ja. Specialisten. Det var också nice. Nej, det var lite lite. Ja, okej. Vi släpper den. Vigge tog precis en liten här. Jävligt fin enligt mig. Och det kan vara här jag drillar också. Jag drillar med fel hand dock. Men jag hoppas på det bästa. Ja, bra. Så besviken va? Fucking abborre alltså. Det var en abborre. Den var fin. Fin abborre. Det är en bra mat på det. Vigge fick en här. Det fick jag också. Snyggt. Ja. Sjukt kul. Det är lite det här. Jag vill ha en sån här fisk på mitt fiskeregister. Lite målet för dig med Norrland. Ja, faktiskt. Ja, sjukt kul. Riktigt kul. Små och starka. Kolla här, den fenan. Ja.
kille. Jag fick en liten till. Kommer bli kvällens mat. Vi är fortfarande i samma område som Chris tog sin tia var det inte. Ja, det hade kunnat va? Sin stora fisk. Och den var ju fet som fan och jag tror jag vet varför. Det simmar såna här goingar. Nice. Ja. Kör vi. Jag kommer fortsätta med abborreprylar, eller rättare sagt halvprylar. De andra kommer vi nog släppa tillbaka. Vi har tagit trä redan. Nu är det dags för check. Krubb. Krubb som man säger. Så ja. Efter massa gäddfiskande och havfiskande och abborrefiskande så är det dags för lite check. Har värmt upp lite mat. Se om det är ätbart också. Ja, det är så. Så vad ska vi och visa mat. Det är varmt. Det är hungriga. Ja, då har ännu en dag gått till historien. Strålande sol och nästan helt vindstilla gav oss stora utmaningar att få fisken att hugga. Jag och Leo bytte taktik och påbörjade jakten på harr. Eftersom Leo tjatat om harr ända sedan vi började planera denna resan så är jag glad att han också fick upp en, annars hade han nog sparkat i mig i vattnet. Dock var det ju gädda vi kom för och Chris som envisades med att fortsätta med gäddfisket fick äntligen utdelning. Det var en grym gädda i fin kondition, riktigt tjock ända ut i stjärtfenan. Chris vägde om fisken 3 gånger för han vägrade acceptera vad vågen visade. Ja, det var en grym fisk, men en 10 plus var det inte. Nu åker vi hem, rampar upp, lagar mat och vilar upp oss för en ny dag imorgon. Häng med oss. Jag vill säga god morgon, men idag blev det en sovmorgon fram till 11. Tanke på väder och vind så har vi valt att börja lite senare och sen kanske fiska lite senare in på kvällen. Det blåser lite mer idag och har hittat en liten vik som har genererat lite tappat fisk och en fångad fisk. Och det är den Leo håller på med nu. 2 fångade fiskar faktiskt. En som släppte. Men jag fick en lead touch. Ja, det fick du. Ja, ja. Så det är Leos andra fisk. Det sköter i hållningen. Snabb krokklipp på den. Ja, en liten. Och sen, ja, vi fiskar vidare och tar fler av dessa här och stör. Jag tycker vi har kastat lite gitas med hela vägen bort. Vi når det här. Så. Fan om jag tappar denna, så är jag bra. Åh, vad dålig hållning, sorry. Gott Chris. Första för dagen. Ja. För mig, ja. Tredje upp. Vi har några tappade. Många av dem har märkligt beteende. Bara simmar rätt med. Ja. Så vi släpper igen igen. Kanske att det är så märkligt. Är ni redo? Vad tog den på? Min favoritdrag just nu. Fantastisk. Har fått sätta på, vad är det, motorhulven?
Blodlaken. Blodlakens tail. För att de andra gäddorna har sargat i sönder den andra. Så det är bara att köra vidare. Sitter vi här uppe på en ö och lever livet. Vilket nice. Det är Gillas korv. Ja. Så vi har hittat en jättemysig, jättehög ö. Miniö. Med en liten mysig grillplats. Vi har vatten runt omkring oss såklart. Jättefint väder. Lite skyddade av träden. Båten uppkörd på en... vi körde på grus. Grinna. Nej, så att vi ska grilla lite vigge och hämtar rostad lök, det missar vi Bodil. Så, ja. Yeah. Så fortsätta fiska. Det har varit säkert. Vi har... Fyra fisk upp. Tre tappade. Ja, och sen har vi sett två riktigt stora. Alltså som jag hade riktigt tagit marv. Alla våra PB'n. Ja, lätt alltså. Ja. Kanske inte var jättelång, men det var... fet så in i helvete alltså. Men det är bara att fortsätta. Det är bara att fortsätta kriga. Yes. Så vi ses alldeles snart. Vigge, vad gör du? Jag kastar. Det är sent in på natten. Ja, vad är klockan? Ett. Nej, det är inte riktigt. Nej, 12 är det nog. Ja, 12. Solen har gått ner. Men det är ljust. Det är så jävla sjukt här uppe. Så ljust det är klockan 12 på natten. Det är sjukt nice. Jag tycker det är... lite avundsjuk på norrlänningarna som kan fiska så här sent in på natten. Ja, ja det är grymt. Och vi är tillbaks in i en vik där vi var tidigare idag. Vi hade några brutala, en följde. Ja. Och sen så körde vi liksom på någon fisk nästan som stod. Vem var, berättade om den fisken? Ja, det var mammornas mamma. Ja, det var det. Fy fan, alltså, den var så tjock. Jag sa att den lätt hade slagit frisk PB som är på 12 kilo. Lite mer, jag ska få vara exakt, 12,05. Ja. Ja. Där någonstans, plus minus. Men denna var lätt tyngre, men kanske inte riktigt lika lång. Alltså den var sjuk, det är den största gäddan jag har sett någonsin faktiskt. Vi är här och jagar den i alla fall. Vi kör här zigzag över hela den här viken. Någon av de stora vi såg ska vi plocka upp här. Men det är fortfarande ingen vind. Totalt bleke då. Vad har vi gjort då? Vi har badat. Vi har badat.
Du har invigt båten. Första badet i båten, BB. BB. Ja, BB, nice. BB. Och hur gick det för dig, Vigge? Vi har ju det på film på GoPro'n, men du fick ju akut... Det var så kallt så jag bara flyttade på er två. Ja. Du krälade upp som en säl. Jag flög upp från båten, så kallt var det. Han hoppade i sist, då går man upp sist. Men han slog ner och tryckte ner våra huvuden under vattnet. Då vet ni vad som händer om vi håller på att drunkna. Simmar ju från. Ja, nice. Ja, men vi kör väl en... Kör nöter denna viken. Sen ska vi lägga oss. Nej, vi ska äta först. Vi ska laga mat först. Ja, lite mat. Vad är det då? Carbonara tycker jag fan det är värt. Jag har dukat den länge nu. Ja, han har dukat den i 3 dagar. Ja. Nej, det är inget tvång. Men så länge vi gör det innan vi åker hem så är jag nöjd. Ja, men då kastar vi lite till då. Tanka upp båten och så ska vi testa nya delar av vattnet. Finns det de södra delarna, va? De södra delarna, ja. Lite mer inte, eller? Så var det lite mer inte. Vi måste visa att vi får gädda i alla fall. Du lyckas fånga fisk. Det gjorde jag också, med en liten hals. Vill du fånga gädda, det är vi kom för. Gången på motorulven, va? Ja. Yeah. Mm. Nej. Nice. Släpper vi igen. Så kan vi... Är det fisk? Ja. Nej. Så filmar oss. Va? Ja. Jag släpper på igen, ja. Så. Och så drillar Vigge fisk. Abborre, det blir det där. Men det är egentligen, det är inte det vi är ute efter. En fin matborre faktiskt. Störst för resan. Vi sparar den. Vi har ju för mycket mat här hemma. Nej. Ja, men alltså, ja. Ja, absolut. Det skulle vi kunna göra. Nej. Och du står och drillar direkt efter. Är det slow cure eller vanlig? Jag tappade den. Vanlig. Ja, jag tappade den. Ja, det är ingen där motor.
Kom igen då. Gädda. Gädda är jag. Första för idag. Min första för idag, ja. Lite bättre. Det var fint faktiskt. Jag tog den på Wolf Creek Golden Shiner. Nice. Riktigt nice. Min gamla favorit. Det var det. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. Jag kallar så här bovviska. Den segaste då. Ja. Den var lång. Lång. Och den kan. Jag hoppas ju lite att denna här går upp i 104. Eller 103 i alla fall. Så slipper jag lägga hela. Det tror jag inte. Det är riktigt irriterad då. Seg dag. Fiskar kom ner i en grundvik som vi har fått tips om. Och denna lever där. Med den. Ska vi väga. Jag vill mäta. Mäta. Nej, den är lång. Okej, den är inte ens. Men den är, det är en fin fisk. 92 tror jag. Ja, men det är din fin finaste fisk. Den här resan. Ja, absolut, fin fisk. Snyggt, Leo. Snyggt, får jag klappa den? Ja. Näst sista dagen. Om vi ska summera dagarna som gått så har vi lärt oss att Norrlands klarvattensjöar kräver mer vind för att gäddan ska vara på hugget. Denna dagen gav oss några abborrar och några gäddor, men ingenting stort. Imorgon är sista dagen och väderprognosen säger att det ska vara bättre vind, så jag citerar Leo. Imorgon, grappa, smäller det på en riktig jäkla gris. Ja, vad säger ni, gott folk? Hur tror ni att Norrlands historien slutar för oss? Får vi det vi kom för? Norrlands gröna guld. Nu är vi framme vid stugan. Duscha, äta, sova. Vi ses imorgon. Guten Morgen. Hilfe! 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 Ja, sista fiskedagen. Sista fiskedagen. Idag? Idag blåser det. Idag blåser det faktiskt. Det till och med går lite gäst på sjön och det är väl det vi har väntat på. Ja. Det är det vi behöver. Mm. Det är fortfarande inte klar blå morgon, himmel, men det är lite disigt. Yeah. Så det är nice. Lite skydd mot solen. Alltså jag hade hellre fiskat om stormen Knut än de fyra dagarna vi har haft. Ja. Vi har kämpat på ändå. Hur tror vi har kunnat? Fått en bra bränna. Badat. Badat har vi gjort också. Du ligger lite före. Man blir blatte. Det är polska. Det är de polska generna. All right.
Det är inte min pappa ska jag säga. Han blir röd som en kräfta. Ja. Vi kör hårt idag och hoppas på att de står på samma ställen. Där vi har haft fisk de andra dagarna. Ja. Fast nu... De större har simmat upp. Jag skiter i om vi bränner upp 3 lax i bensinpengar en dag på båten. Vi ska på varenda jävla spot vi har haft bra fisk på idag. Okej? Aaaaaah! Aaaaaah! Ja men vafan, vi kör! Där är det. Skakis. Ja, jag har en fin. Jag misstänker det kan vara nytt PB för mig i alla fall. Tror du att den tar 110, det är det viktigaste? Jag tror inte den tar 110, tjock, den är tjock. Ja, det är en meters fisk. Men jag kan nog undvika lite att behöva betala notan på vägen hem. Men vi har en hel dag framför oss, vad som helst kan hända. Skulle vi ta de kinesiska till frukost eller? Du får ta den på faktura. Den är jättefin. Ja. Allting är förberett. Vågsäck. Vi tar upp, mäter och sen väger. Oh, den är grov. Det är nog inte er. Kan det vara det? Ja, jag tror man kommer bli lika chockerad som... Som Chris blev. Är den här har väntat på Leo? Kommer den. Åh, din motherfjord, den tar. Den tar betet. Riktig motherfucker. Den till er. Ja. Fuck. Den är 110, jag är ledsen. Eller? Ah, alltså det är där! Ah, det är så nära! Där! Det rör inte. Ah! Ja, okej, jag får inte behålla tillbaka betet. Vi säger 109. Men nästan en 110. Den väger dock. Ja, den är en 10. Fuck me vad den väger. Vi ska låta den vila lite i hoven. Nej, här har vi blött. Vågsäcken och Chris nollar den. Vågsäcken är redo. Men Chris. Ja. Den är så jävla grov. Aui! Han bet mig nästan på tån. Dra ut den över huvudet där. Du vet att du inte kommer att titta först då. Vad är ditt PB? 8 4. Du kanske klarar det nu. Ja, det klarar jag. Ta den där ska jag bara mitt PB på den. Lägga in skärten också. Så. Är du beredd? Lyft. Tio tretton. Jag ska bara.
Ulis, 113 centimeter, nej 109 centimeter och 10-13 i kilo. Den är grov. Ah, släppa den. Ja. Centimeter. 10-13 kilo. Reflektioner. Hur länge har du väntat? Hur länge har du kämpat? Jag har kämpat en hel vecka för denna fisken. Det var denna man kom för liksom. Och den kändes inte stor när jag började drilla den. Sen stack den djup när den kom vid båten. Så jag bara, åh, det är en metersfisk i alla fall. Sen kom den upp i ytan bara. Vad stor den var. Den var tjock. Och den gjorde en rusning precis vid håret. Ja. Precis som din gjorde, Chris, igår. Ja. Den bara stack, jag kunde inte ta den. Men den satt bra krokad. Ja. Enkelt att kroka av också, vilket är viktigt. Men den stack iväg och när, så drog du den runt. Där kunde den släppa så som den gjorde. Ja, där gick visst hål. Vibrerade lite grann. Men den kom upp. Och nytt PB för mig, 10-13. Jag har precis passerat 10-gränsen. Snyggt. Grattis. Och det kommer komma fler av dem. Ja, just nu så ligger du bra till på... Ja, vi kör ju tävling om att den som alltid fångar den kortaste fisken ska betala den som har längst fisk en måltid på vägen hem. Jag klarar detta så är det första gången någonsin jag får bjuda på middag. Vilket faktiskt har varit rättvist. Nej, fan. Men det kommer komma fler av dem idag. Värdet är... Det är mojo idag. Det, ja, är nice, det känns som det. Och det är, vi förtjänar verkligen fler sådana fiskar. Ja, vi har bra spots. Det gäller bara att tajma dem. De ska, idag händer det fler. Grattis. Ja. Att det är lättare att mäta vind när man håller för örat så armbågen rakt ut, 90 grader. Men lät det inte ändå... Lät det inte som att du kunde stämma. Är det någon annan grej du har kört med armbågen? Jag pallar inte. Jag vet att Vigge registrerade, han trodde på det. Han var helt tyst. Det var någon annan grej du körde med det med armbågen.
drar han till mig. Fiskarna här uppe, för det är mer action i dem när de väl ligger i hålen. Jag får inte fatt i dem. De har aldrig blivit fångade innan, så de kämpar för sina liv. Kom. Kommer den här nu. Bara en liten. Hade den sprattlat där så hade det illa. En liten. Ja, snyggt. Ja, slänger vi tillbaka. Vi kan ju nämna att det här är på grynnan. Vi har ju flyttat oss igen. Det är 9 kilos. Det är 9 kilos. Vi hade ju höga förhoppningar. Absolut, men det kommer ju fler. Den är rätt stor, grynnan. Ja, vi har tagit halva typ. Ja, ja, vi tar fler. I med den. Jag vill kasta nu. Där satt den. Äntligen. Det gröna guldet. Och Leo fick nytt PB. 10+. 10,13 kg. 109 cm. Kan det bli bättre avslut än så här? Legend. Legend. Legendare. Stort, stort grattis Leo. Äntligen har du nått krisstandard. Den är du värd. Men dock räckte det inte för att ta tillbaka betet som jag vann från dig. Men nu kör vi tillbaks in mot rampen för sista gången. All right. 7 dagar har gått. Det går snabbt när man är... Nej. Nej, Siete. Och det går snabbt. Faktiskt. Ja, men vi har heller inte gjort DSH-style där när solen går upp till den går ner, för att den går aldrig ner. Så att idag, vi har typ så haft 8-timmarsdagar, eller har vi det? Ja, nej, någon dag, vi har, jo, haft, har vi haft. Ja, någon har vi sagt, men vi har haft 12-timmarsdagar ibland. Ja. Ändå, vi har ändå fiskat mycket. Ja. Mm. Vi har testat morgnar, nätter, kvällar, mitt på dagen. Ja. Mm. När har varit bäst egentligen? Vind. Det skulle jag säga vid 1:30 idag. Så där kommer ni aldrig veta vad han menar, för det har vi redan raderat från kameran. Nej. Men, vind är ju det som har levererat bäst. Mm. Med lite växlande molnighet. Mm. Och när det har varit bleke har det varit dåligt fiske. Ja. Oh, ja. Mycket bleke, ja. Men ja, så vi är det. Vi har ändå lyckats få upp någon liten... Vad är topp då? Topp... Varför skulle du alltid skryta? Den fick jag. Det beror sig på om man snackar längd eller vikt. Jag tycker längd är viktigast av allt. Vikten är... det är så alla vill ju nå 10-gränsen och den fick jag göra. Jag tycker flest fisk är viktigast. Tack så mycket. Ja, snyggt är det. Alla står på stranden och väntar på oss. Ja. Tack. Vi kommer snart. Tack. Nej, korka inte upp än. Vänta lite. Va? Falafel? Nej, det tar vi hemma i Malmö. Kör vi. Hej. Nej, men grattis Leo. Fan, tack. 10 plus. Ja, riktigt. Det är äntligen för jag... Vilken känsla. Nu känns det som att vi... Jag har passerat den gräns man kan säga att... Nu är du respektabel. Allt under 10 är litet. 9,7. Ja, det är min tur snart också. Jag ska knäcka båda då. Jag har väntat så länge så det kommer med en sån. Nej, men vi sa ju att ett PB ska upp. Ja. Gärna fler, men det blir ett PB och det är vi helt glada för. Så en 10,13, 109, yes. Jag har en 110. 9 blank. Du har 2 meters fiskar. En 103 på 8,67 eller någonting sånt. Och sen en 100 blank. En 100 blank.
Ja, jag fick två. Mm. Vi har sett stora fiskar. Ja, vi har sett riktiga monster. Du hade en på vid båten som lossnade. Det var en metersfisk. Det var en metersfisk. Ja. Sen tror jag inte den var fet. Det tror jag inte. Nej. Vi har sett några grova gäddor i vikarna och sånt. Som bara stått där. Och vi har bara vi, alltså den ena var över 12 kilo. Ja, lätt. Ja. Alltså, det var. Det hade varit mitt PB om vi det. Vi måste komma på något sätt så man kan tilta ner GoPros och ha en. Och det har varit coolt. Fyra stycken. Ja. Fram, wow. Det var riktigt coolt. I och med att du ligger lite högre upp i näringskedjan. Så trycker man bara på en knapp här. Följs alla upp. Lång. Sen kan vi redan lika bra döpa denna båten till en Transformer. Nej, men fy fan Norrland, kommer vi tillbaka? Absolut. Jo, för fan. Men det är tufft, det är inte bara att hämta upp dem, man får fan kriga för dem. Ja, det får man göra. Yeah. Och det är att leta många ställen, gå igenom. Och jag förväntar mig inget. Det är raketfisk, vi hade precis betesfisk på höger sida. Ja, som sagt, jag förväntar mig inte något mängdfiske faktiskt. Nej, det var det, de tre topparna vi har tagit som man. Fyra blir det väl, ja. Krig efter. Ja, tre. Ja, tre, sen hade vi en över 90 och så. Ja. Men ja. Men vi har provat allt. Alltså vi har varit i hela detta. Det är ett enormt vattensystem. Ja, det. Och vi har varit i hela. Vi har tagit varenda grynna. Vi har tagit typ nästan alla vikar. Ja. Vi har provat olika djup. Vi har provat olika, allt. Ja. Så att vi har verkligen. Vi borde testa på detta djupet också. Här är det betesvis. Ja, men 40 meter. Jag har inte så mycket lina kvar på min rulle. Det är faktiskt sant. Ja. Vad är favoritbetena då? Alltså det förändras ju väldigt snabbt, kan man ju säga. Men Golden Shiner är väl den som har levererat Wolf mest fisk. Som har levererat mest fisk. Men det, är klart. Men det var inte den du fick PV på? Nej, det var Wolf Creek Zambi Mokroin tror jag den heter. Och du har gillat Mac Hybrid. Vi vet inte vad den färgen heter, men det är den som liknar en öring, va? Lite grann. Lite guldig, vit. Lite guldaktig, guldglitter. En guldöring. Nej, men det får jag säga har varit mitt favoritbete faktiskt. Och jag fick också på öring på Bull Tees. Spotted Bullet, ja. Jag fick min på Buster Swim, så den blev automatiskt favorit för mig denna. Vilken var det? På snaskrösen? Snaskrösen. Och i efterhand, jag hade två stycken. Mm. Men jag vet att jag hade lämnat kvar vikten i buken på den. Och när jag kollade i min låda nu efter så hade jag ingen krok på under buken. Coolt. Så jag har alltså tagit den gäddan på en Buster Swim där kroken bara var bakom. Ja. Men hur fan kan jag inte märka det? Får jag svara på det? Alltså, Vigge ser jävligt dåligt. Vigge ser rondellerna när vi står mitt i. Ja, när ni vet om bilen går upp, sen trailern slår, flippar, ingen båt längre. Oj, en rondell. Hylfa! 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 Ja, nu vill jag ha carbonara. Ja, nu ska vi hem och få. Du har tagit en hel fuck. Pip. Vecka. Det ska bli carbonara nu. Mm. Jag har dodgat det. Åh, en hästlugga. Ja, och du har badat också. Ja, men det ska vi alla gjort. Det tog inte på film. Jo. Jo, även när han stod för. Ja, okej. Okay. Nice. Du är på sparka i honom. När tröjan är. Just det. När tröjan är åt. Ja, nice. Yes. Ja, men då kör vi in då och håller kväll. Tack för att ni tittat. Det blev ett långt avsnitt. Ja. Och glöm inte prenumerera. Va? Gilla. Tummen upp. Dela. Bing, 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 bing. Kommentera gärna. Vi vill gärna ha ni någonting och dela med er på era kanaler. Så kom gärna med tips. Tipsa om andra kanaler eller era egna. Så skriv det där nere. Och gärna vilket är favoritbete i Norrland. Hur låter det när man skriver? Nej. Jag är på Commodore 64 innan du var född. Som diskett. Ja. Ja, då kör vi. Kör vi. Hej, hej. Tack.
Vad du i haven? Jag säger bara en sak. Vigge. Du kommer att bajsa blod. När du ser vad du har missat med att du avbröt. För hela... Är du beredd? Nej. Oh, shit. Är du beredd? Ja. Du har en på benet, Vigge. Du har en på benet. Den är kvar. Andra. Hey, vad tycker du om han Keski? Hashtag fuck Keski, mannen. Bum. For the last year, four friends have kept a secret. But not all secrets stay buried. I know what you did last summer.